Lena Ligert heter jag. Jobbar som sagt med kommunikation och sociala medier på kommunikationsbyrån Kreafon. Jag har även skrivit 3 böcker inom området. Vi jobbar mycket inom offentliga verksamheter och myndigheter och så. Så apropå den här frågan som dök upp här innan lunch så svarar jag också gärna, men efter mitt föredrag då. Dialog och delaktighet som Kajsa pratade om, det, man kan ju arbeta med det av många olika anledningar. Här är några till. Just för att väcka engagemang. Man kan också jobba med att skapa delaktighet och dialog för att marknadsföra en verksamhet eller ett evenemang. Och skapa intresse kring ett evenemang eller ett specifikt ämne eller en viss fråga. Men allra först, vad är sociala medier? Och precis som Kajsa också var inne på så pratar man ju väldigt ofta om de olika verktygen och tjänsterna. På allra vanligast fortfarande är att man använder Facebook både som person och verksamhet. Hur många av er jobbar i en verksamhet som idag har en sida på Facebook? Många. Och hur många använder Facebook som person? Bra. Och hur många twittrar? Några twittrare finns det här, vet jag. Ja, det är bra. Men trots alla de här verktygen så handlar ju sociala medier om något annat egentligen. Och det som vi gör i sociala medier, det är ju saker som vi alltid har gjort egentligen. Och idag använder vi då teknik och sociala medier för att till exempel umgås, som i det här fallet ett kompisgäng. Det här kan också vara sociala medier. Man umgås med sina branschkollegor, man utbyter erfarenheter, man har kontakt med varandra. Eller så kan man se sociala medier som ett stort torg. Och allt som man kan göra på det här torget, eller som en marknadsplats om man så vill, det kan man göra i sociala medier också. Jag vill alltså få er att tänka utanför de här Facebook och Twitter och sådär. Så sociala medier som mötesplatser tycker jag är bra att tänka. En mötesplats där det finns massa olika människor, massa olika verksamheter och massa olika idéer och kunskaper och erfarenheter och så. På det här torget så kan man träffa vänner och bekanta. Man kan prata och tipsa varandra. Och man kan uppleva saker och delta. Man kan få tips om produkter. Och man kan ta del av olika kulturevenemang. Allting som man kan göra på det här torget, det kan man göra i sociala medier också. Men vad som är viktigt att komma ihåg i de här sociala medierna, det är att det från början och i första, först och främst så är det användarnas arenor. De här sociala medierna är inte gjorda för företag och organisationer egentligen, så ibland blir det lite konstigt när företag och organisationer vill in i de här sociala medierna och kommunicera. För man behandlar dem ibland som vanliga kanaler för marknadsföring eller kommunikation. Och det är jätteviktigt att komma ihåg att det här är på användarnas villkor man kommunicerar här. Man kan inte riktigt klampa in hur som helst. Men innan jag går vidare på det så tänkte jag kolla lite på vem som använder de här sociala medierna. Den här kurvan visar användningen av sociala medier från 2005 och framåt. Så man ser ju då att det har ökat väldigt mycket. Den här statistiken kommer från en undersökning som heter Svenskan och internet som görs varje år. Här ser vi också fördelat över ålder. Så den översta kurvan är den yngsta åldersgruppen, 16-25. Och för öga förvånande så är ju de som är flest i de sociala medierna. Den svarta kurvan längst ner, det är den äldsta målgruppen i den här undersökningen, 66-75 år. Och vad som jag tycker är intressant med den kurvan, det är slutet här. Att det är den kurvan som liksom pekar mest uppåt nu.
Så även de äldre målgrupperna kommer och använder de här kanalerna mer och mer nu. Även om, och det kommer vi få höra mer om här i eftermiddag också, att även om jag står och säger här nu att det är så många som använder sociala medier och sådär, så finns det ju också en del av befolkningen som inte använder nätet och sociala medier. Och det är också jätteviktigt att komma ihåg det. Förra veckan så hittade jag en blogg som skrivs av Dagny. Hon är 100 år. Jag vet inte om det är Sveriges äldsta bloggare, men jag tycker det är jättekult. Jag har hittat några till också som är liksom 90 plus som bloggar på äldreboenden och sådär. Dagny, hon bloggar åt Vårdguiden tror jag, om jag inte säger fel nu. Hon fyller snart 101. Så även människor över 75 år använder faktiskt sociala medier. Och vill man titta lite in i framtiden så är det ju lite intressant att se på ännu yngre målgrupper. Alltså yngre än 18 eller 16 år. Och det sägs att hälften av treåringarna i Sverige använder internet. Det är ganska coolt. 40% av tvååringarna. Det är jättemånga. Och första gången jag hörde det så jag bara, men vad gör de egentligen? Alltså hur surfar man när man är 3 år? Men nu har jag ju blivit lite klokare de senaste åren och umgåtts med mer 3-åringar. Och upptäckt att de använder ju faktiskt också sociala medier. Och särskilt ett socialt media är ju väldigt populärt bland 2-3-åringar, även 1-åringar. Någon som vågar sig på en gissning? YouTube. Så det måste ju nästan vara så att YouTube är det första sociala mediet man använder faktiskt. Det är den första introduktionen. Filmer och filmklipp är jättepopulärt att kolla på. Och jag tror inte att det är någon slump att den här Lego-kanalen är den största kanalen i Sverige. Lego har liksom fattat där att kidsen sitter på YouTube och man fångar in dem snabbt. Och 3-åringarna är helt galna i de här Lego-filmerna och som instruktionsfilmerna hur man kan bygga och så. Så även de yngre målgrupperna använder sociala medier. Och det är ju där, genom att titta på dem så kan man ju också se hur naturligt det kommer vara att ha nära till tekniken och sen också använda tekniken på ett socialt sätt. Och man brukar säga att det finns 5 miljoner användare på Facebook, alltså bara i Sverige. Och det är alltså företagssidor och sånt är inte medräknade i den siffran. Men däremot så blir det lite, jag måste ändå nämna det, det blir lite fel att säga användare för att det är användarkonton. Och en person kan ju ha 2 konton även fast man inte får det för Facebooks regler. Men runt 5 miljoner användarkonton finns det, svenska, i Sverige. Och alla åldrar finns ju då representerade där på Facebook. Och då är det ju intressant att fundera på hur når man alla de här människorna som finns på Facebook och i sociala medier. Och hur skapar man en delaktighet med dem? Och är det helt givet att de vill vara delaktiga och engagera sig i er verksamhet? Kan man fundera på. Tidigare i år så gjorde Kreafon en sammanställning av Sveriges kommuners sidor på Facebook. Vi kollade hur många kommuner har en sida på Facebook. Och anledningen till att vi ville kolla närmare på det var att SKL, Sveriges kommun och landsting, hade gjort en undersökning där de hade frågat kommunerna varför använder ni Facebook? Och majoriteten svarade att vi använder Facebook för att vi vill skapa och jobba med medborgardialog. Det var absolut flest, den största anledningen. Jobba med medborgardialog, dialog med kommuninvånarna. Så då ville vi kolla lite bra, hur lyckas de med det? Är det en bra dialog? Och hur ser aktiviteten ut? Når man ut till kommuninvånarna? Och
För när man frågar kommunerna själva så har de kanske inte riktigt mätt det. Eller, och det, nu ska jag också man tillägga att det är väldigt nytt också. Många kommuners sidor på Facebook har inte funnits särskilt länge. Så man kanske inte har mätt det, och det tar ett tag innan man kommer igång också. Och så. Men vi sammanställde alla sidor på Facebook. Det är ungefär 56% av Sveriges kommuner som har en kommunövergripande sida. Och för att kolla då på den här medborgardialogen. Också på andra plats, anledningen till varför man använder Facebook i kommunen, det var att man vill använda Facebook som en nyhetskanal. Och det är ganska vanligt att man säger att, alltså oavsett verksamhet, ja men vi måste finnas på Facebook, för alla finns ju där. 5 miljoner svenskar finns på Facebook, så vi måste också finnas där. Och det gör det ju, användarkonton i alla fall. Men det var faktiskt bara 10 kommuner som når fler än 10% av motsvarande då sina kommuninvånare. Sen ska man ta de här siffrorna med en liten nypa salt, för det är alltid svårt att mäta exakt. Men de flesta kommuner lyckas alltså inte intressera invånarna. Man når inte invånarna. Och därför så blir det också svårt att skapa en dialog och få igång en aktivitet när kommuninvånarna är ganska ointresserade faktiskt, uppenbarligen. Det finns några kommuner som sticker ut som lyckas få igång lite mer aktivitet än andra, men generellt sett så är det, det finns jättestora utvecklingsmöjligheter här. Och det här tror jag inte heller är typiskt för just kommuner, utan det gäller ganska många, oavsett om man är företag eller offentlig verksamhet och inom olika sektorer, så är det generellt sett svårt att få igång folk och skapa dialog och delaktighet. Så det här är en jättestor utmaning. Och vad vi har mätt då i vår undersökning kan jag säga att vi har mätt antalet så här gilla, hur många som gillar en kommuns sida. Och vi har även tittat på den här siffran som finns på Facebook-sidan och pratar om det. Och så har vi då jämfört de här olika siffrorna till olika invånarantal i de olika kommunerna. Och då ser man ju då att folk verkar inte direkt intresserad. Och då kan man ju undra varför. Och det som jag tror att man gör väldigt ofta när man börjar jobba med sociala medier, det är att man tar för givet att folk ska vara, ja men folk, det är ju sociala medier, folk ska vara intresserade av att dela med sig och vara aktiva, och det är ju det man gör i sociala medier. Men tittar man på lite olika undersökningar på hur vi använder sociala medier, alltså vi människor, så finns det lite olika grupper som kallas lite olika saker. Men det finns en grupp som heter åskådare. Och det är den gruppen av människor som gillar att ta del av innehåll, läsa och kolla på bilder och så. Men man är alltså inaktiv, om man får kalla det så, eller passiv i den bemärkelsen att man inte delar med sig av innehåll. Man postar inte bilder, man kommenterar inte så mycket. Man är en betraktare, helt enkelt. Och det, just det är ju en utmaning då, om man som verksamhet vill få igång folk och göra saker på nätet. Då måste man verkligen vara medveten om det här. Och också tänka på hur jobbar man då för att få igång folk. Och jag tänkte vi kan göra ett litet test här. Hur många av er har på något sätt idag eller igår delat med sig av upplevelsen här på Digikult i sociala medier? Relativt många ändå. Typ bra. Mycket bra. Mycket bra. Men ungefär hälften. Det är ganska bra, tror jag. Men som sagt, det är den ena utmaningen som man står för som verksamhet när man vill få igång folk. Att man inte tar för givet att folk vill dela med sig, utan man måste på något sätt aktivt jobba med hur får man. En annan utmaning som kan vara, det är att folk vill inte vara
sociala med företag och verksamheter i sociala medier. Många ser det som att man vill vara sociala just i kompisgänget eller med kompisar och på det sättet. Det kan finnas ett motstånd kring det. Sen jag sa inte det i början, men är det någon som känner att det poppar upp en fråga mitt under när jag står och pratar, så får ni jättegärna avbryta. Så, där var en fråga. Eller nu kanske jag ställer till det med tekniken och mikrofonen här. Nej? Det är bara helt kort. Ja. Vilken kommun är det som sticker ut vad det gäller det här? Eller vilka kommuner? I antal gillare så är det Karlstad. De sticker ut väldigt mycket vad gäller antalet. Och den kommun som ligger högst upp vad gäller, om man ser till hur många gillar i relation till antalet invånare, så är det Jokkmokk faktiskt. Och just på den listan när vi mätte eller kollade på relationen till kommuninvånare, så var det många lite mindre Norrlandskommuner som kom högt upp där på den listan. Mm. Och den kommun som ligger högst upp på som flest pratar om, det var Luleå, som hade mycket prat om kommunen. Faktiskt. Jag har ett ex av den rapporten som jag kan lägga någonstans ifall ni vill bläddra i den sen. Men som sagt, det är det här med man får ta de siffrorna med en nypa salt, för att det beror ju på. Luleå hade haft någon grej som gjorde så att folk blev lite upprörda och pratvänliga. Så att det är ju väldigt tids... det beror ju på när man gör en sån mätning. Så, just den siffran. Pratar om det. Ja, bara väldigt kort. Med tanke på det som står där då, att man inte vill vara social med företag och verksamhet, är inte 10% en jäkligt hög siffra? Du sa att det var lågt. Jag tycker att det är imponerande. Ja, du säger 10% av kommunerna. Ja. Jo, det är ju ganska... Men då är det alltså bara 10 kommuner som kommer upp i den siffran. Alla andra ligger under 10%. Ja, kanske. Men ser man det, kan en kommun kalla Facebook-sidan för en nyhetskanal om man bara når 3% av kommuninvånarna? Men hur många når man andra kanaler? Ja. Hur många tittar på webbplatsen? Ja. Man måste titta på hela. Ja. Mm. Så det är ju antal gillare då i relation till kommuninvånare. Men just att, för precis som de sa här, att man kan inte heller, man måste ju se till helheten, och självklart är det så. Jag säger ju så här bara för att provocera lite också. Men just för att se, för där det finns en risk att man har en övertro på sociala medier ibland, tänker jag. Och om man tänker att Facebook-sidan ska ersätta allting och det blir liksom den enda kanalen för medborgardialog och det ska vara våran enda nyhetskanal, då tror jag att man är lite utan att man, precis som du sa också, en helhet med hemsida, Facebook-sida, andra kanaler, och absolut inte bara Facebook, utan det finns ju massa olika sociala medier, men att man jobbar med den här helheten också. Men just att man inte också då har en övertro på att just sociala medier, att man når alla där. Men visst, 10% är det kanske. Är det någon som har gjort någon mätning på sin Facebook-sida här som vill dela med sig? Nej. Inte. Mm. Men vad engagerar då i sociala medier?
kan man ju undra. Och jag tyckte vi fick jättebra exempel där också av Kajsa med olika bilder och olika aktiviteter man kan göra för att skapa, väcka intresse och få folk att dela med sig och så. Och skapa delaktighet. Jag tänkte komma med lite tips här. Hur man kan göra det. Och en grej, oavsett vad det är, nu pratar jag ju generellt här och ni jobbar ju med olika saker och så, men generellt sett så kan man säga att bilder är bra att jobba med för att det väcker intresse och det kan få igång folk också. Det finns en undersökning som visar att på Facebook, av allt innehåll som vi delar där, så är 70% bilder. Det verkar som att det är mycket lättare för folk att liksom dela bilder och engagera sig kring bilder om man jämför med textbaserat innehåll. Och det kan man ju också då fundera på kring när man vill engagera folk, att man kanske, nu blir det mer och mer populärt till exempel använda Instagram för fotograferingstävlingar till exempel. Någon som har använt sig av det? Nej, inte för tävlingar. Till exempel så har IKEA, jag tror den fortfarande pågår, en tävling där folk ska fotografera sig själva i IKEA sängar. Jag är lite fascinerad över att det inte har liksom spårat ur än, men det verkar inte ha gjort det. Men man ska fotografera sig vid en IKEA-säng i, jag tror det är IKEA Västerås som har den. Man ska tagga sin bild med IKEA Västerås och ur den här samlingen med bilder då som folk som hamnar där, då kommer de dra en eller utse en vinnare, bästa bilden då som vinner någonting. Så kan man jobba med Instagram och det är ju ett enkelt sätt att jobba med bilder och engagera folk på det sättet. Och det kan man ju också göra på Flickr kan man ju också jobba med taggar och att folk kan posta egna bilder och att ni, och man sen i efterhand kan gå in och se alla bilder under en viss tagg där. Ett sätt. Känsla är en viktig, ett viktigt ord i det här sammanhanget. Och både positiva och negativa känslor. Och som vi också såg här, som Kajsa pratade om, det här armhålan som väckte oerhörda känslor. Att både positiva och kanske ibland då framförallt negativa känslor får de här stormarna då, som det kan till och med bli i sociala medier. Men där kan man ju aktivt också jobba med att berätta saker, antingen med text eller bild eller båda och. Men där man jobbar med att kommunicera känslor på, eller provocera fram saker eller så, positiva och negativa. Rätt ton eller rätt tonalitet när man pratar i sociala medier. För om ni tänker det här kompisgänget igen, alltså tänk sammanhanget, var är det ni vill komma in, hur passar det? Ibland när man kommunicerar så gör man det fortfarande på ett väldigt formellt sätt och man behöver hitta en annan samtalston i, och med ton, det kan ju finnas både i texter och i bilder när man kommunicerar, så man kommer in på rätt sätt i de här kanalerna. Det är ett bra tips. Underhållning funkar alltid också, vad det än kan vara. Ofta, alltså om man säger såna här roliga YouTube-klipp som skickas runt och så där, det är väldigt mycket att det bygger på liksom humor och ja, det är kul att dela roliga saker helt enkelt, tycker folk. Men det är ju inte det att man måste vara kul och tjo och tjim, och det är kanske inte ens att man har en verksamhet som
där man tycker det blir osäkert, men vi kan ju inte göra massa roliga YouTube, eller det, vi har ju inget roligt. Det blir helt oseriöst. Men man måste inte vara rolig. När man kollar, det finns här undersökningar som, där man också kollat på vad det är för typ av innehåll som delas. Och som jag sa förut, då, bilder är så. Men om man kollar också på filmklipp så har de kommit fram till att underhållning, det är en del. Sen finns det också det som kallas informativt innehåll. Och nu för tiden, det finns ett ord som heter infotainment också, att man alltså det är information som man presenterar på ett kul sätt. Det kan ju vara, om man säger filmklipp, det kan vara sån här behind the scenes, eller att man har foton som visar på, man bjuder in i liksom och visar verksamheten på ett annat sätt. Det finns också sån här infostatistik, infografik, med man presenterar diagram på ett schysst sätt, så att, och snyggt designat, som folk vill sprida. Så att det måste inte vara så här tjo och tjim att man skrattar, utan även sån här informativt innehåll förpackat på ett bra sätt kan också få väldigt stor spridning. Och där tror jag många av er, om man tänker till där, så finns det väldigt mycket att hämta i det. Hur kan vi paketera vårt innehåll på ett sånt sätt så att man engagerar folk? Den tredje kategorin där kallar de utbildande. Och det är mer alltså instruktionsfilmer och såna här gör det själv filmklipp. Och så. Ser man på YouTube, så man kan ju betrakta YouTube faktiskt som en sökmotor också. Fler och fler använder YouTube på det sättet. Man går in och söker. Så här att ja, nu ska jag lägga ett nytt golv. Så då går jag in på YouTube och ser hur man gör det. Eller bygga en altan kanske jag ska göra. Och så går jag in och söker där. Och så får man upp jättemånga träffar där. Och med sådana här instruktionsfilmer. Och där finns det även företag som har, som av en händelse, gjort en instruktionsfilm hur man bygger en altan. TV-program också och sådär. Och när man då själv har försökt, så kanske man ger upp också och tar kontakt med företaget. Så det är ingen slump att de använder YouTube heller. Där tänker jag också att ni skulle kunna göra sån här, på något sätt, instruktions... visst av ert innehåll kanske man kan göra instruktioner av, som folk har användning för. Jag såg till exempel en silversmed som visade en instruktionsfilm hur man gör en silverring. Hantverkare som visade hur man gör olika saker med papper. Alltså olika sådana korta filmklipp som ändå kan väcka intresse. Har vi gott om tid här för frågor sen? Jag tänkte också, Kajsa var inne lite på det också. Men som ett avslutande tips här från mig, att man, för ofta så jobbar man väldigt mycket här uppe, och det är bra. Och väldigt många verksamheter jobbar mycket med Facebook, och det är en bra början. Men man kan ju också vidga det då och jobba med flera olika kanaler och knyta ihop dem med varandra. Man kan till exempel då ha en blogg, man kan twittra, man kan ha en sida på Facebook, man kan instagramma, man kan lägga filmer på YouTube. Men det är också viktigt att ta tillvara andras kanaler här och försöka skapa engagemanget här. Att få andra att twittra, att kanske aktivt alltså stimulera användningen här genom att ordna en tävling på Instagram till exempel.
Man kan bjuda in bloggare till ett speciellt event man har och uppmana, blogga gärna om ni gillar detta, för att få spridning även i andras kanaler. Så att man jobbar både på, parallellt med båda de här delarna för att få spridning och skapa delaktighet.